Svenska rallyt helgen, är det något som är intressant? Jag ska inte dit i alla fall, men min stora syster ska dit. Jag var jättemycket intresserad förut, men nu är jag så där, lite grann kanske då. Men det är bra för Karlstad tycker jag, för Värmland. På vilket sätt är det bra för Värmland? Näringslivet, hotell och staden kommer i centrum och över hela världen egentligen. Så det är viktigt. Jag tycker det är viktigt att vi har det kvar i Värmland. Vad är grejen med rally? Grejen med rally, jag tror att alltså det är, ur mitt perspektiv så är det farten som är extrem. Och jag blir nästan yr när man ser när man sitter folk som sitter med i bilarna. Det går så enormt fort så inte man vet om det. Och sen jag har varit iväg och ute på travbanan och kollat på inneplan och ser vilken bana det är. Så jag tycker jag blir sjukt imponerad att man överhuvudtaget kan ta en kurva liksom, för att det är superhackigt och tuffa banor. Vad skulle du säga, vad blir speciellt i år? Ja, speciellt i år blir det att det är en större inflytande av sen Norge-aktiviteten på fredagen som kommer vara första stora konkreta. Vilka sträckor är det som kommer gå under de här dagarna? Det börjar på torsdag, framförallt med superspecial på Karlstad på travbanan. Sen fredag går vi över i Norge och avslutar sen fredagen i Karlstad på travbanan. Det är också nytt för i år. Lördagen blir ju den klassiska marken runt Hagfors kring där. Sen så avslutar vi på söndagen här på torget med en ceremoni. För ur publikens synvinkel, vilka sträckor skulle du tipsa extra om då? Det är alltid upp till varje individ egentligen. Alla har ju sitt smultronställe. Sen beror det nog på också hur rallynördig man är. De som vill känna liksom snö och grusbrut i ögonen, de är på sina ställen runt om i skogen. Sen så de som kanske är lite mindre rallynördiga men ändå har koll på sporten, de är säkert runt arenorna och kollar och finns med ute på travbanan och på Hagfors serviceparken. Som nybörjare då, men man ändå kanske vill ge sig ut i skogen. Finns det något ställe då? Ja, jag skulle nog rekommendera det vid Hagfors sprinten. Jag skulle nog rekommendera i så fall. Man ska testa någonting. Blir det någon svenska rally i helgen? Nej, inte. Du tycker inte att det är intressant? Jo, men jag har inte möjlighet. Jo, det är väl intressant när bilar åker iväg. Jag har varit i skogen för att se på svenska rally. Så, hur var det att stå där och kolla på? Roligt då. Jag är ingen sån motorfantast. Inte det? Varför inte? Nej, det räcker med det som blir på eventuellt blir på tv då, om det nu blir något. För mig räcker det. Jag ska faktiskt se på första sträckan på Färjestad travbanan i år då. Det kan vara lite kul. Ja, hur stort är det här internationellt? Har vi förstått det? Ja, det är också lite grann samma sak som ny styrelsen också. Så fick jag det klart för mig på första mötet där hur egentligen stort det är. Det är 45 miljoner som följer på tvn. Det är över 220 000 besökare runt om i skogarna här kring. Det är folk från 195 länder som är här. 1,5 miljoner på webben som följer det. Så det är stora siffror och jag tror att man ska ha respekt för det. Och sen ska man försöka lyfta upp det på den nivån som det ska vara. Ett VM-rally helt enkelt. Om vi pratar event runt, finns det någonting du kan tipsa om där? Vi har ju, som jag säger, vi gör ju en hel del event, men framförallt är det då är nere i Hagfors och kollar på rallyt i skogarna där runt Söresparken, så finns det aktiviteter som man kan följa med på. Det är, vissa saker är lite halvhemliga också, det kommer ske på torsdagen framförallt, men det är det som är kopplat till rallyt i alla fall. Sen så vill vi ju sagt göra mer saker 2013 för att säkerställa nya målgrupper. Ja, för Karlstad i alla fall är det ju ganska stort, alltså det kommer ju mycket folk och jag kan tänka mig att det är bra för affärerna och allt sånt, hotell och restauranger och allt det där. Kul med lite folkfest så. Det är jättekul. Jag har varit iväg ett par gånger och tycker det är jättekul att det är i stan faktiskt. Absolut. Vad är det allra bästa med att stå i skogen och frysa? Ja, det är ju bilarna, farten. Det är kul att stå ute och känna gemenskap med alla andra som är ute och heja och grilla korv och sådär. Det är en skön stämning helt enkelt. Ska du kolla på svenska rallyt i helgen? Nej, det blir jag nog inte. Varför inte det då? Jag är inte hemma. Hur brukar det märkas att rallyt är i stan? Det blir lite mer folk. Det blir mer banderoller. Det är mer folk ute på restaurangerna. Så att det är trevligt. Jag är lite intresserad, men inte så det är jätte. Men jag är jätteintresserad. Så jag brukar lyssna på radion. Och se vad det är på sporten om det kommer på kvällen. Men det är inget ni åker ut och kollar på? Vi har någon gång, men det är inte alltid det passar. Men kan vi så gör vi det. Hur är upplevelsen att stå där ute?
Ja, det lilla jag har varit så har det varit trevligt men kallt. Det har det varit, men det är inte så att jag åker ut varje år precis utan... Vart har vi varit? Uppe i norr om Sunne har vi varit ett par gånger på den här sjön. Det var rätt kul. Hur hoppas du att vi minns Svenska rallyt 2012? Då hoppas jag att en svensk som står på överst på prisballen. Det är det enda vi kan säga. Och du som är ny i styrelsen, dina visioner inför 2013 och framtiden? Ja, inför 2013 så att säga, vi kör 2012 nu och vi har fått in 4 nya parter som vi jobbar med och kommer att jobba ännu mer så effektivt med just affärskommunikationen runt nya partners redan direkt efter rallyt här nu för att få in nya kunder och ju bättre och större kunder du får in som partners desto större evenemang kan du bygga runt och det är väl det som både Karlstad och Hagfors och Värmland och även Sven Arsenal vill se tror jag. Rallyt har en framtid? Helt klart.